får jag hoppas att det blir i alla fall en kvart typ eller någonting. Är det ingen som kommer eller? Ja, det kommer. Stay positive guys, I got a good feeling about this. Fixar man blå out? Ja, de såg bra som den. Sjuka mig. Men du är ju inte klar på långa vägar, du fitta! Grabbing some pills. Hey, feel. Ja, jag går ner den här vägen. Nej. Vi gick runt i cirklar. There's a circle around here. Det var länge sedan, va? Aldrig gått ljus i den här banan förr, men motherfucker, motherfucker. Men vad fan? Ja, men vad fan igen! Jag behöver ringa vi kör klart denna banan så gör jag en sista låt för ikväll. Ja. Stann! Ja. Ja, han är inte döden. Cover me, gonna heal. Nej. I bet we can knock them. Ja. Thomas. Look out. Ja, ja.
shit, I'm a fan, I'm a boss, come into the real one. Din jävla kladdkaka! Jävla mikro! Jävla mikro! Mikro! Men vad pedofil! Hungrig är det där! Framför dörrar och inte kommer in. Jag ligger rätta för tanken i alla fall. Ja, det var det. Jag tror att 2 eller 3 special effekter. Nej, fan då, jävlar. Jag är en i alla fall. Louis har 6. Nej, han har inte 6, men han har... Jävla snusk! Miss! Miffo! Hej, Miffo! Ja. Det ska också göra något om... Miffot! Ja, det är bara... Thomas, nu spara. Kom Miffo, Thomas! Ja, du kissar snart ner. Jag hör hur du droppar. Oh, en gång hör jag nu. Också jävla bra låt. Miffo. Swing by yourself. Swing by your chest. Det är i kös. Oj då. Thank you.
can't do that. I knew it. Let's get heat. Jag får inte hoppa ner som jag brukar. Det brukar inte funka här igen. Så ner som jag istället. Men jag har skjutit det till 5 gånger. Reloading. Guys, let's go. Don't make the witch angry. Fire in the hole. Incoming. With the group. Spring, Edith.